vore det tänk om de kommer in? Vad ska vi hitta på då? Va? Ska vi gå ut, kanske? Du, kanske. Följ med, det blir roligt. Ja, nej, men jag går inte ut så mycket längre. Jo, det är klart du ska med. Nej, fast jag har jobb och förhållande. Ansiktet är omväxlande blekt och blossande rött. Dags att komma nu, eller? Jag måste bara... Ja, jag öppnar för start. Jag måste bara... Du är ju försenad. Kom igen. Ja, men alltså, vad fan? Hon ligger ju under sängen och... Vad heter det? Emilia är ju hemma. Emilia. Fyra med dem! Du måste lugna ner! Hur gick det? Jag låg för att jag jävla... Vad gör du? Varför? Rör mina grejer! Vad håller du på med? Bort! Du, kan inte snälla stanna en sekund bara? Jag får förklara. Jag får ju kasta på dig bara. Men älskling, jag vet inte vem hon är. Lugna ner dig lite grann. Slog hon dig? Hon? Nej, hon skulle aldrig slå mig. Vi älskar varandra. Hon puttar mig lite bara. Ring till Birger eller till Patrik. Ja, men jag kan inte snacka med dem, för de är dumma huvud. Jag vill prata med Emilia. Men vad fan, gör vad som helst. Gå ut och spring eller... Jag sup ner dig. Men du kan inte bara komma hit så här. Och jag sprang hit. Jag måste få snacka med henne. Jag vägrar gå härifrån. Jag ska snacka med henne. Jag orkar. Emilia, förlåt att jag kommer så här, men jag måste få snacka med henne. Nej, alltså nu är du tyst. Jag är så trött på att du ska planera allting. Jag vill inte planera exakt när jag ska få barn. Jag vill inte det. Jag vill inte åka till exakt samma jävla ställe på semester. Jag är så trött på dina tråkiga middagar. Jag vill att vi ska gå ut och festa. Jag vill göra någonting spontant någon gång. Jag vill inte planera saker flera veckor i förväg. Fy fan, du är så jävla tråkig! Vad fan glor ni på? Gå in och lägg er, för fan. Jag kommer hamna på kåken. Nej, jag blir våldtagen i duschen, jag tappar tvång. Du kommer inte att snacka om det. Vad snackar om, Fredrik? Ta det lugnt, andas bara. Vem står i kiosken? Jag var tvungen att stänga kiosken. De har en arbetslös också, får leva på bidrag resten av livet. Sluta. Ambulansen, brandbilar, Emilia har lämnat mig allt bara. Lösa misär! Han ligger ju i bakluckan. Lyssna, alla håller käften. Vi vet ingenting, vi har inte gjort. Ja, men du, den här pistolen som jag hittade. Visst är det? Vad kan du berätta om den?